Det är nytt år och då finns det alla möjligheter att ta tag i det finansiella sparandet och en sån sak man bara måste ha, ja det är ju ett månadssparande. Du har hört det tusen gånger förut och du kommer att höra det tusen gånger igen. Och det är ju för att det är det som funkar. Det är en sån briljant enkel grej, det automatiserar ditt sparande. Det ser till att du återkommer, du hela tiden köper in dig både på lite högre och på lite lägre nivåer. Och inte minst, det bäddar för långsiktighet. Och för på börsen så är det just långsiktighet som ger den goda avkastningen. Jag tänkte att vi ska bara visa med ett superenkelt exempel. Här har vi 10 års horisont. Och så har vi någon som månadsparar en lapp på börsen. Och sen har vi någon som månadsparar en lapp på sparkonto. Vad blir skillnaderna? Jo, givetvis inte särskilt förvånande blir det en ganska stor skillnad. De här båda personerna de kommer sätta in 130 000 kronor över de här 10 månaderna. Eller ja, varje månad över de här senaste 10 åren. Jag räknade faktiskt med att man stoppade in 10 000 i början. Så att det egentligen bara då 120 000 plus de där 10 000 i början. I vilket fall, det är avkastningen som är den stora skillnaden. Den som har varit exponerad mot börsen har fått ganska mycket mer tillbaka än ett sparkonto. Och Det här är ju faktiskt hur börsen har utvecklats. Vi vet att den går upp och ner. Det här senaste 20 eller 10 åren har ju inte varit helt perfekta. Det har inte varit en superenkel resa. Vi hade en covidkrasch här borta där börsen föll dramatiskt under en-två månader. Alla fick panik. Vi har sett lite sådana här dippar genom åren. 2018 föll börsen tillbaka lite där mot slutet. Vi vet att 2015 så föll den tillbaka också lite. Men eh, det har ändå när man summerar ihop det över 10 års sikt varit en ganska bra resa. Och den som har pyttat in lite hela tiden, det räcker med bara en tusenlapp, så har man alltså lyckats få ihop ungefär då 350 000 kronor strax under om man hade månadssparat 10 år. 10 år är lång tid. men när vi kan sträcka ut det där ännu lite mer så ser vi hur mycket större skillnaderna blir. Samma sak månadsspara en tusenlapp i månaden men istället har vi 20 år. Och Då märker vi att vi har stoppat in 250 000 istället för den där 130 Så det är ju eh, dubbelt så mycket. Men vi har fått en mycket mer tillbaka, den som har börssparat, av att just tiden ger avkastning och den ger ännu mer avkastning på de redan avkastade pengarna. Ränta på ränta. Det är ju det där magiska ordet vi letar efter när vi just månadssparar. Så vi märker att ger vi det tillräckligt lång tid, ja, men då får vi ännu mer tillbaka. Och då, då ser det liksom till och med ännu mer så här galet ut mot slutet. Men det är ju just för att ränta på räntan, den blir som allra tydligast ju längre bort i tiden du drar det. Nu må det vara så att vi faktiskt har en ganska god börsperiod precis i ryggen. Men för den här personen så började man ju 2002. Och det var precis under när vi har en brinnande IT-bubbla. Det är fortfarande en bit upp. Börsen bottnar ur någonstans ett och ett halvt år senare efter den här personen startar. Så det är en ganska dåligt tillfälle att starta men det spelar inte så stor roll. För du kommer att köpa så många gånger över de här kommande 20 åren. att det jämnar ut sig. ganska bra. Och bara för så drar vi ut 10 år. vad händer med 30 år? Ja men Då märker vi att det blir ju miljontals belopp. Och det här är bara om man hade stoppat in en tusenlapp varje månad. Det är 360 000, men det ger så jättemycket mer tillbaka genom att just vara långsiktig. 30 år är en jättelång tid, jag vet, och det är mycket som kommer att hända över livet. Och Nu råkar vi ha tur här att vi har haft en ganska stark börs i ryggen precis när jag räknade här. Men även i botten av en covidkrasch så ser vi att den har 2 miljoner efter de här 30 åren. Jättemycket mer jämfört med den som har månadssparat på ett sparkonto. Så det spelar ingen roll om du är en börstopp eller en börsbotten. Du kommer att ha haft en fantastisk avkastning givet att du har jätteså lång tid. Och det är det som är nyckeln. Långsiktighet. Regelbundenhet och långsiktighet. Få igång månadssparandet. Nu har jag räknat med 1000 lapp. Kan du avvara mer, ja då kommer det gå fortare och bli ännu mycket mer. Kan du avvara mindre, det är helt okej. Okay. Du får utgå någonstans ifrån vad är dina sparmål Och sen därefter fundera på hur mycket kan jag avsätta i månaden? Och se hur snabbt det skulle kunna vara. Ta att nå dit. Men en sak är säkert. Har du inte ett månadssparande ändå då är det dags att kicka igång det. Det behöver inte vara perfekt. Du behöver inte hitta den optimala portföljen av fonder eller aktier, hur du nu ska spara, utan kör igång bara. Sen kan du rätta kurs ju mer tiden går, men det viktigaste är att börja få igång den där snöbollen. Så den kan börja rulla över många år framöver. Så där har du ett nytt nyårslöfte. Kicka igång månadssparandet och bara luta dig tillbaka och se det växa. Vilken fantastisk resa du har framför dig. Jag säger lycka till på din sparresa.